Om man har ett par gamla laptopbatterier som är lite halvdåliga, så kan man alltid göra roliga grejer med dem. Om man har en gammal fläkt och har tråkigt. Titta, en portabel liten fläkt som kan blåsa på mig. Väldigt praktiskt. Eller inte. Jag får säga att det är ett masterpiece. Det är så snyggt gjort det här, så det är löjligt.